All right. Do not remove the memory card. Okay, challenge. Kan jag ändra här? Jag sysslar att det är ett spel här. Okej. Fox Kids Micro någonting. Ja, ni ser sen när jag lägger upp. Gud, där är jag. Nähä, gick tiden inte. Oj. Oj. Ja, där hoppar. Skjuter på med den här jäveln. Tre. Nej. Icke wow. Jag har filmat i 2 minuter här. Ta en jävla plats på telefonen och filmar. Måste jag säga. Continue. Restart. Okej. Okay. Soap Dodgers. Okej, det är till en challenge. Aha, vad banan som heter det. Springer på en tvål. Och det är graphics option. Ja, ni gick till en widescreen. Vad intressant. Sound. Oh.
Ja, då springer jag in i en tvål här. Och tar lugnt på kanterna. Det var inte lätt. Oj, oj, oj. Det var jag tycker om det här spelet. Det är väl någon form av racingspel kan man väl säga. Fast man springer. Det är väl spelat liknande på Super Nintendo med Yogi Bear. Det här är väl lite snabbare och bättre. Schysst vibrations feedback också. Och där vann jag också. Tydligen. Ska vi se vad som händer. Kanske varit roligare om man hade bilar istället, tänkte jag. Men ja, men det är kul ändå. Testa en nya PlayStation 1-spel man aldrig har lirat. Så, vad håller jag på med? Vad ska jag? Ja. Okej, där. Okej, det gick inte bra till. Men ja, det här spelet är ganska roligt ändå. Så. Oj. Det är så många. Okej. Fattar ingenting av barn. Om man ska eller någonting, men musiken är ganska schysst också. Jag är ju inte bra så det är där. Där. Gick lite bättre här. Det här känns som ett ganska
Klassiskt PlayStation-spel ändå. Vad ska jag? Fyra. Fyra av vad? Okej, det räcker så. Har det gett.